och välkomna tillbaka. Idag ska Josefin Sundlo visa drink nummer 2. Ja. Ja, och jag missade ni drink nummer 1. Då finns ju den videon där vi pratade kopiöst mycket, men väldigt intressant. Det finns länkade beskrivningen här inunder. Den här videon, den är ju precis som den förra i samarbete med Explorer och deras nya flaska. Det är nämligen så här, de hade ju, det var ju glasflaskor tidigare, det har varit i alla tider. Nu är den här i PET. Och det som är kul, förutom att den dödar mina fördomar om att så här, all plast är dåligt, det är att det här är ju, dels är det 25% RPET, vilket innebär att det är alltså 25% återvunnen plast i den. Men det är också det att klimatavtrycket på en sån här, det här är det här enkla valet att göra. Mm. Den är alltså 60% mindre koldioxidutsläpp vid tillverkningen av en sån här PET-flaska än vad det är vid en glasflaska. För mig är det också skönt. Det blir lite till åren, va? När man ska bära hem den. Nej, men du vet, den är ju lätt. Bara en sån sak. Den går ju inte sönder. Nej, man kan tappa den i golvet utan att den spricker. Liksom. Mm. Det är ju svinsmidigt. Eller resa med den. Ja. Och idag ska vi använda Explorers gin. Ja. Ja. Förra använde ju vodka, nu är det gin. Och då ska vi göra en super klassisk gindrink som kallas för Gimlet. Ja. Normalt sett är den med gin. Inte helt oväntat. Lime och socker. Mm. Så det är typ en sour fast inte riktigt. För att man har liksom blandat ihop limejuicen med socker, med sockerlag. Vad är en sour för någonting? Men en sour är ju precis som det låter. Det är en syrlig drink. Och normalt sett så brukar man säga att en sour är sprit. Syra i något slag. Ofta 99 gånger av tiden så är det citrus. Och sen så är det socker. Ibland är det äggvita, ibland inte. Och så finns det en massa olika drinkfamiljer. Och liksom, man kan nörda ner sig hur mycket som helst i det. Grejen med sours, alla gillar dem. För att man gillar att dricka syrliga saker. För det upplever vi som fräscht. Liksom. Så det blir lite så här, man börjar salivera och det är en ganska bra fördrink också. Men problemet är att då använder vi citrus. Mm. Eller jag ska inte säga att det är ett problem. Men det blir lite klurigt om vi ska tänka på att vi liksom inte ska transportera saker som inte växer här. För att citrusen kommer ju på lastbilar, ibland flyg, beroende på om man använder lime eller citron. Och så fraktas den hit. Och så är det ganska stort klimatavtryck. Och sen så pressar vi ju citrusen, för att det är ju juicen vi vill åt. Och då har du, vad är det, kanske 30% av den som vi slänger i komposten. Skalen. Exakt. Man kan göra saker med skalen också. Men jag gillar att tänka lite annorlunda och istället bara byta ut citrusen mot någonting annat. Mm. Och då kan det vara att man använder vassle eller i det här fallet äpple. För Sverige är ju en sån äppelnation. Jag hade ju med en massa äpplen. Vad sjutton hände med dem? Vi skulle hämta lite äpplen. Vi har ju hur många äppelsorter som helst. Ja. Det finns alltid äpplen. Ja. Vi har också alltid kunnat lagra dem i våra jordkällare. Så att det är... Äpplen är bara skithärligt. Nu prasslar jag upp dem här. Ja, men gör det. Förra veckan så pratade vi lite om att liksom ta tillvara på det som man annars slänger. Och det är ju en jättestor del av hela så här klimatrörelsen, om man nu ska använda ett sånt ord. Men en annan grej är ju också att använda det som växer nära. Liksom. Vi har jättemycket äpplen, de är skitfina här. Och vi har också ganska så här, metoder som vi har haft ganska länge för att ta rätt på det. Liksom. Man kan fermentera och man kan pickla och göra massa olika saker. Men just den här drinken är superenkel. Det är egentligen bara äppeljuice och socker. Oh. Och sen gin. Och gin. Så det jag har gjort är att jag har tagit äpplen. Oh. Syrliga äpplen för att jag vill ha en syrlig, liksom, en syrlig drink. Josat dem till det här. Men vänta nu, du har ju fått en så vansinnigt klar. Du har ju klarifierat den med någonting. Ja, det har jag gjort. Det är ett litet knep som vi bartenders har. För att man gillar ju när det är kristallklart. Så man visst. Jag hade tagit det som flädersaft typ. Ja, men typ. Och det här blir ju också, det kan du använda som saft om du inte vill ha alkohol i. Att du bara blandar med vatten så kan du ge liksom, de som är alkoholfria det här. Precis lika väl som att det skulle vara någonting annat i. Men det du gör för att få den så här klar är att du josar. Och sen så använder man, det finns ett enzym som heter Pectinex. Som är så här, det går att hitta i nördiga liksom, specialaffärer. Eller så kan man göra så att man slänger in den i kylen och sen så får den liksom separera av sig själv. Det tar lite längre tid. Men till slut så kommer liksom det här molnet sjunka till botten. Och sen så tar man det,
häller av det, blandar med socker. Och då får du någonting som är så här superklart. Alltså, ja. Och det är bara som en äppelnektar. Ja, men typ. Ganska precis liksom. Får jag dofta på den här gången? Ja, men dofta och smaka om du vill, om du har någonting att hälla upp i. Så kan jag häller upp lite gin så länge. Hur mycket, just det, vi lägger väl hela receptet i beskrivningen här under. Så att man kan liksom göra det själv. Det är ju det som är hela poängen. Ja. Det här menar jag verkligen. Den här drinken och den förra drinken är ju jättetacksamma att göra hemma. Mm. Gör det. Om man nu inte har tillgång till någon så här user, kan man köpa typ en någon äppelmust? Ja, köp en äppelmust med hög syra i. Ja. Och sen så kan du kan också göra den här utan att liksom klarifiera äpplet. Det är bara estetiskt. Ja. Det smakar inte sämre liksom. Men det här är ju svingott. Bra. Men jävlar. Förlåt. Gud, det här är ju jättegott. Det här var det sjukaste. Den här smakar så mycket äpple. Mm. Och så har den en sån bra syr. Alltså. Ja, nej, men det är min absolut. Ja, okej. Okay. Vi skulle kunna ha kört den här. Ja, nej. Jag vet inte. Fortsätt. Man kan köra den på vatten. Nej, men så här. Gimlet är en ganska spritig drink från början. Så att vi tar ett ganska stort mått med alkohol. Ja. Vill man inte ha det så kan man sänka. Liksom. Det är bara balansera upp lite efter tycke och smak. Vissa tycker också om den sötare, vissa torrare. Men det är i alla fall 4,5 centiliter gin i. Inga konstigheter. Och sen så tar jag gillar mina lite spritigare och lite torrare. Så att jag kommer ta 3 centiliter av äppel. Sockerlaget. Mm, mm, mm. Och är det så att man känner att så här, nej men fan det blev inte så bra det här. Men liksom, jag har ett för sött äpple. Ja, men gå i med syra. Liksom. Eller ha i mindre socker. Det här är lika delar socker och juice. Jag brukar jobba lika delar. Liksom. Mm. Och sen så har man de två ingredienserna. Egentligen kan man bara köra dem över is om man vill. Om man vill göra det superenkelt, då är det lite mer en grogg. Mm. Eller så gör man dem i en shaker eller ett rörglas. Mm. Jag rör inte gärna i rörglas. För att metall leder temperatur bättre än glas. Annan termisk liksom grej. Nu tappar jag bort ordet och killgissar lite. Ja. Men, så att vill man ha sina drinkar riktigt, riktigt kalla, rör i metall. Sen så spricker inte de här heller. Nej. Det kan vara ganska skönt när man står och rör någonting och vet att så här, men den kommer inte gå sönder i handen på mig. Har du råkat ut för det? Jag har liksom en... Aha, en shit. Ja. Men det som är grejen med när man josar saker, det är ju att man får grejer över. Mm, det blir ju lite så här... Pulp. Exakt. Jag slänger inte det, utan jag sparar det och sen så lägger jag ut det på en plåt. Och sen så får det torka. Man kan också låta det lufttorka. Det är bara jag som har otroligt dåligt tålamod. Mm. Men det jag har gjort är i alla fall att jag har torkat liksom pulpen. Och sen har jag gjort en liten rim. Vadå, det där är äppelpulver? Mm. Jag vet, jag vet. Så man torkar det och sen så slänger man det i sin blender. Eller om man har en sån här kryddmalare. Och sen har jag tillsatt lite salt. För att sälta är liksom asnice. I allt. Ja, det är ju ytterst lite salt. Men... Så då har du liksom gin och så äpple och så hela äpplet och så får du ihop det med lite sälta. För det finns en till grej med det här. Aha. Vi har ju ersatt citrus, eller hur? Aha. Kollar man på innehållsförteckningen eller innehållet i en lime, som det här är, så har du äppelsyra, citronsyra, askorbinsyra, vilket vi har haft i den här. Vi har lite mjölksyra också. Massa olika syror, men det är också salt. Så för att du ska få en så nära känsla som lime som möjligt så ska du ha i salt eller citron. Alltså i citronsubstitutet. Ja, visst. Ja, för att du ska liksom bygga alla de upplevelser som kommer ur lime så behöver du addera lite salt också. Exakt. Okej, nog snackat. Får vi prova nu? Ja, prova. Ja, det är ju så gott som man blir gråtfärdig. Det är fan vad så bra. Alltså, för det första så uppskattar jag att den inte är spritig, utan att den känns som en god drink. Inte, du vet, klassisk tonårsgroggstyrka så. Det är alldeles lagom en spritig. Och sen så att du känner äpplet. Du känner det så himla mycket, men den här är ju så potent. Den här har ju så mycket äppelsmak i sig. Men det matchar ju ginen så himla bra. Och alltså,
Aj. Den är jättegod. Du, ja, jag vet inte. Jag antar väl att vi vill att Josefin ska komma tillbaka och visa fler drinkar framöver. Det vill ju ni också. Och då vill jag att ni skriver en kommentar och berättar exakt hur mycket ni vill att hon ska komma tillbaka. Så att vi kan liksom locka hit henne och göra ännu mer drinkar. För sånt här är ju svinkul. Recept till det här finns i beskrivningen här inunder. Och vill man läsa lite mer om Explorer och deras PET-flaskor, då lägger jag en länk dit i beskrivningen också. Därför att, som sagt, det här är ju på riktigt. Så här. Vill man göra ett bra miljöval, då väljer man en PET-flaska. 25% är PET och plasten är ju liksom, innebär 60% mindre koldioxidutsläpp kontra en glasflaska. Men också bara det faktum att det är så mycket lättare att bära hem. Tyngden i den här är ju... Fantastiskt. Ska jag berätta någonting pinsamt? när de skickade hit det här inför inspelningen... Ja. Då tänkte jag att de har skickat fel, för lådan var så lätt. Det saknas. Ja, någonting är ju fel liksom. Och sen så öppnar jag och så bara, det är flaskorna. Men gud vad dåligt, de har slagit in dem, jag orkar inte. Och sen bara, just det, plastflaskor. Fan vad roligt. Ja. Men det är ju så för att man är så van. Alltså man, i allt det du lyfter, hur det känns, så är det så här, men det ska vara glas. Ja. Jag tycker också någonstans, vi har ju pratat sönder här, men jag tycker någonstans att man måste också respektera att folk kan tycka att det känns konstigt med en plastflaska. Det är liksom någonting nytt och vi är ganska hårt indoktrinerade. Per definition är plast dåligt. Mm. Men i det här fallet så är det liksom så här, ja men här är mitt smarta val idag, det är ju att välja den här i PET-flaska istället för att köpa en glasflaska. Det är så här, ja. Mitt andra smarta val är att säga, du är alltid välkommen tillbaka hit. Alltså, det har varit så roligt och jag kommer jättegärna tillbaka och gör mer roliga spritgrejer. Fan bra. Men idag, då är vi klara. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Ha det gott! Hej!